Ja, live, live nu, jag är Youtube-videon nu. Ja, jag är på Youtube. Ja, du det? Ja, jag håller på att spela in ett nytt videoklipp. Hur ser du ut? Va? Är det så här du ser ut? Oj, du ser väldigt fel. Du, jag är rätt. På allvar. Oj, det ser ut sådär. Okej. Jag ska bara ladda upp lite videoklipp. Och om du undrar så jag redigerar fram bilden själv. Förutom den här bilden tog jag ju från så. Ladda upp. Nu körde jag bara... Tjena allihopa och välkomna! Alltså sen... Roblox? Ja. Han har lyckats att göra så klart med det här. Kan du live-streama? Alltså, ska man ens göra en reaction-video på en reaction-video, eller vad? Jag vill gärna, kan du inte typ skriva liksom, spelar Fortnite med Unicake? Okej. Ska vi ta Loot Lake? Nej, vi tar Rastis. Nej, jag vägrar gå till husen, för det är en sån tvåare där. Det är en sån, i season 2, kille här. Game shot. Kom! Jag ger hjälp. Kan du? Kan. Är det någon där? Jep! Någon med shotgun. Hjälp! Jag tar fan av den. Nej, han är fyllor! Ja! Ta han! Ta han! Men vad gör du? Kom, hjälp mig! Innan jag dör. Jag dödade honom. Aha. Han dog av trappen. Men kan du göra något videoklipp? Ja, jag håller på. Det kommer bli upp till 12 minuter något. Morse tid. Nej.